Här sitter jag, TV Tim Sweden, mitt i flytten. Ni ser ju själv, det är risigt, det är tomt det. Ska snart fyllas på bilar och köras till nya stället. Med dogs här, vann igår mot Brynäs med 8-4. Tjena, tjena. Malmö bara 0-0 mot Hammarby, men AIK spelade oavgjort igår, igen. <går> Djurgården flyr bort det mot Degerfors, så allt går Malmös väg, fast de inte kan vinna. Det är som vanligt, förutom i statsfinanserna och malcin invationen men det är en helt annan sak. Idag ska jag berätta någonting för er. Jag ska läsa upp en sak från en mejl jag har fått av en person som heter Mikael Hansson. Och, eh, det är väldigt intressant. Jag har läst det här på många forum förut. Jag vet att eh, jag har sett dig många gånger i bibelstudier på eh, många kanaler. Och när Jag själv har studerat både själv och med folk under åren. Och det är ganska intressant det här faktiskt. Så att, eh, häng med här. Framförallt ni som påstår att det är ateister. Ni vet ju inte ens varför ni är ateister, men det spelar ingen roll. Attist, vet ni ens vad det betyder? Ja, ja okej, okay. men Theo, vad betyder det då? Okej, okay. vi kör. Det är nämligen så här, det finns ingen som helst anledning, tycker jag, att slänga bort tre trisslåtar som man hittar på marken och säga, är det finns ändå ingen vinst på dem, det är inte lönt. Nej, men är det lönt att läsa Aftonbladet och Expressen då? Jag kan säga så här, texterna i Bibeln är betydligt mer intressanta, spännande och ställer frågan, Eh, framförallt ni som säger att oh, det är bara retroaktivt, höll jag på att säga. det man läser, det är sen innan. Nej, det är det inte alls det, för en mängd saker kan inte ha hänt samtidigt, för det har aldrig hänt och det är det som är grejen. Vi vet vår historia, ganska väldokumenterat, cirka 6000 år tillbaka i tiden. Så att eh, jag tycker att man ska ta den chansen. Om någon frågar dig, tror du på Gud? och alla säger nej, eller många säger nej, jag är dist, eller jag är gnosker, eller jag är det och det. Här är den viktigaste frågan, skulle du vilja att det fanns en konstruktör? Önskar du i ditt hjärta att det finns en gud som har skapat universum och jorden, som har ett löfte till dig om att du ska få ett evigt liv i paradiset på jorden och få leva i, i, i det här härliga livet som du vill, utan att bli gammal och sjuk? Eller är du bara nöjd med att bli gammal, rutten och sjuk? Den frågan ska man ställa sig, och jag anser att säger man att jag vill hellre bli gammal och sjuk och dö än och dra den där trisslotten och så får man vara typ 30 år och må jättebra och vara frisk så länge man vill. Alltså det är så jävla enkelt och, och det, är, det är valet så att säga. Va? Det är ungefär lika enkelt som att välja SD före Miljöpartiet. Men vissa kan ju inte det, vissa vill inte det. Så skit i det. Jag läser upp det här. Ni som inte vågar eller vill lyssna, ni stänger av nu vill göra någonting annat i livet. Men det här tycker jag är spännande och därför läser jag upp det för er. Punkt slut. Sen vill jag bara innan jag läser säga så här, tack så mycket ni som har skickat mejl, ni som stöttar kanalen. Eh, jo, du som skickar mejlen om vaccinet, jag har ju sett alla östens. jag har sett allting om det där i stort sett. Jag håller med dig till 100 procent att det här är inte är ett supervaccin, att det finns många brister, många har fått biverkningar, många har fått hjärtfel. Det är en mängd problem med de här mrna vaccinerna Jag hatar dem så mycket så jag har inte har tagit dem själv. Vad jag sa var, om det gick fram otydligt, det är att Trumps avsikt var inte att ta fram ett dåligt vaccin. Avsikten var att snabba på FDA så de skulle ta fram ett bra vaccin. Det var avsikten. Jag tror till och med att Pfizer och Modernas avsikt var att ta fram ett bra vaccin eftersom de kan inte sälja annars. Ingen kommer vilja ta det om 90 hade dött av de här vaxen. Nu är det så att 90-95 procent har överlevt av de här vaccinen istället. Så att det var det jag ville få fram. Procenten, procenten, procenten som Helge sa. Mm. Så att jag försvarar inga vax, inga spolarväskor ingenting. Jag konstaterar bara att det är inte Trump och det är inte Pfizer och det är inte moderna som ligger bakom att vilja utrota alla utom sig själva. I sådana fall är ju det eh, de här killarna Bill Gates och eh, Klaus Schwab. Men jag tror faktiskt inte att ens de vill döda hela världen och bara vara själv, 90 år gamla, när de ändå snart ska dö. Så lite grann det här med World Economic Forum det, får vi ha lite bättre koll på eller reda ut vad det egentligen innebär i alla fall. Vad tycker ni? Ja, jo, nu blev det lite avbrott när telefonen ringde. Men jag skulle bara avsluta och säga det att eh, det har ju varit hemskt för många. Framförallt mandaten tycker jag. Och sen alla som har fått hjärtfel och alla problem med de här spolovätskorna. Så att missförstå mig rätt som Johnny Fedel säger. Eh, jag är inte för dem. Jag säger att eh, de har inte lyckats döda mänskligheten med dem i alla fall. Så att eh, jag vet inte. World Economic Forum och det här med, med globalister och allt det där. Ja, visst finns det sånt, men jag tycker som jag sa, jag får göra det bästa av saken. Nu ska jag gå in på det här. Det har varit en orkan i Florida. Det har det varit många gånger. Jag var där när det var Hurricane Andrew 92, halva Miami och södra Florida det var total kaos. Jag sitter och kollar CNN nu för en gångs skull, för de är väldigt bra på de här reportagen i alla fall, som man tycker vad man vill om CNN. Men tittar man på hur världen ser ut, fullständig kaos i Florida, Miljonhus, villor, allting är bara skit. Flygplan ligger upp och ner. Det är bara som smulade tändsticksaskar, ni vet, tusentals hus. Folk gråter och, och är förtvivlade och förlorat allting för att försäkringen gäller inte och det ena med det andra. Biden är dement och hela USA går åt helvete. Ryssland går åt helvete. Putin ljuger hela tiden och hotar med kärnvapen. Zelenskyj är dum i huvudet och får hjälpa Nato som är dumma i huvudet. är skit överallt. Det hotas med kärnvapenkrig som sagt och vi sitter där och ska gå med i Nato. Eh, Sverige blir det Hongkong, alla restauranger stängs, alla är fattiglappar, allt är skit, det är sjukdomar överallt, det förväntas nya pandemier, nya mandat, allting. Eh, klimatet går åt helvete säger många, miljön är rutten som den är, det är smuts och skit, bensinen blir dyrare, elen blir dyrare, maten blir dyrare och försvinner för snart ingen mat på hyllorna, eh, barn dödar vuxna etc., etc. Världen idag i sin helhet har aldrig funnits förut, är ni medvetna om det? Det har aldrig samtidigt på hela jordens yta varit exakt som det är nu, så illa som det är nu, med ekonomi och svält och krig och förödelse och malsifiering i hela västvärlden etc., etc. Folk kan säga vad de vill, ni kan säga vad ni vill, men jag är ganska säker på att de som skrev uppenbarelseboken och de som tecknade Jesus skildringar, de visste och fick information från ett helt annat håll än vad ateister eh, eh, vågar eller vill tro på, helt enkelt. för Jag tror att det handlar mycket om våga och vill. Man har en inställning att Gud inte finns. Istället tror man att all intelligens, ögon, hörsel, hjärnan, fortplantningen, allt till har kommit till av sig själv. När simpla jävla saker som en gaffel och en kniv, allting vi känner till behöver en konstruktör. Så att därför tror jag på en konstruktör. Jag vet inte exakt vem den här konstruktören är. Men intelligent är den här planeten och intelligent är universum. Och allting fungerar utom det vi sabbar i stort sett. Så lägg inga värderingar i vad jag tycker och vad jag tror. Men lyssna på det här som jag fick i det här mejlet. Så kan ni ju läsa det själv sen. Och eh, skriva ner kanske skriftställen som jag säger här nu. Så får ni se, åtminstone så här. Tycker ni inte det är märkligt att någon skrev det här för 2000 år sedan? och talar om för människor att glöm inte att tala om det här för folk framöver. För när de yttersta dagarna kommer, då är det här tecknet på att Satans tid som är regeringschef över hela jorden, som styr alla politiska sataniska system, globalister och allt det här, den tiden är ute när ni hör och ser allt det här. De här tecknen uppfyllas och då ska det komma en ny tid. Och Det är det second coming, Jesus ska vara kung över hela jorden. Och allt det där. och det Då kommer vi till de troende. Ja, Tim, du har rätt, så står det faktiskt i Bibeln. Och så kommer vi till de otrona, om vi säger då, stackars ateister och såna som, som bara vill att vi ska bli gamla och dö, som vi brukar säga på skoj. Då. Gå och häng dig direkt då, för fan, om du inte tror på någonting. Men då kommer vi till det, liksom, att äh, det är en tomte och det är bara någon som har hittat på det, det är sagor och allt det där. Ja, men okej, kör på det. Men jag kör inte på det, för jag sätter på mig en tandemcykel Ska läsa för er som vill? Och ni andra kan eh, dra åt helvete? Nej, det kan ni inte alls det. Ni kan stänga av om ni inte vill lyssna. Men det är intressant där. Jag fick alltså den här mejlen då. Och eh, flera stycken som har bett mig läsa upp liknande. Men det här tar inte så lång tid. Så häng med. Sen får ni kommentera om ni tror på det här. Eller tror på det? Vad ska man säga? Det står ju så här. Ni kan ta fram en bibel och läsa det själv. Och så ställer jag frågan istället för att bara vara så här. Aj, ja, jag är artist. Jag är så kritisk. Det är sagor och tomtar. Och sånt skit kan man inte tro på. Nej, men okej. Ni kan åtminstone läsa det så kan ni ju se om ni ändrar uppfattning sen eller ställer från Ja, vad är väl ett intelligent skrivet av de där? Hur kunde de veta det så där länge sedan? Eller så finns det vissa som säger ja det har varit för och så. Nej, det har det inte alls det. Inte samtidigt. Så här är det. Hur känner man igen de sista dagarna? Bibelns svar. I Bibeln beskrivs det hur det skulle vara under avslutningen på världsordningen eller tidsålderns slut. Den beskriver både världshändelser och hur människor skulle vara. Matteus 24 och 3, Svenska folkbibeln. Det här är tydligen han har lagt in olika biblar. Det är väl för att man ska se kanske att det står samma i alla biblar, inte vet jag. I stort sett. I Bibeln kallas den här tiden för de sista dagarna, ändens tid eller den sista tiden. Andra Timoteus 3.1, Daniel 8.17, Bibel 2000. Vad är några förutsägelser i Bibeln om de sista dagarna? I Bibeln förutsägs många saker som skulle hända samtidigt och tillsammans skulle de vara tecken på de sista dagarna. Lukas 27. Här är några exempel. Krig på många platser. Jesus förutsade. Nation ska vända sig mot nation och rike mot rike. Matteus 24 och 7. Och i Uppenbarelseboken 6 och 4 står det om en ryttare som skulle ta bort freden från jorden. Det är en symbol för krig. Matbrist. Jesus säga det. det ska vara svält. Matteus 24 och 7. Och i uppenbarelseboken står det om en annan ryttare som är en symbol för svält på många platser. Uppenbarelseboken 6, 5 och 6. Stora jordbävningar. Jesus sa att det skulle vara jordbävningar på den ena platsen efter den andra. Matteus 24 och 7, Lukas 21 och 11. De här jordbävningarna skulle orsaka mer skada än någonsin och göra att mängder med människor dog. Sjukdomar, Jesus sa att det skulle vara epidemier under den här tiden. Lukas 21 11. Brottslighet, människor har begått brott i alla tider. Men Jesus sa att ondskan eller laglösheten skulle breda ut sig under de sista dagarna och bli värre och värre. Matteus 24 och 12. Människor fördärvar jorden. I Uppenbarelseboken 11:8, 11, 18 förlåt, förutsägs det att människor skulle fördärva jorden och de gör det på flera sätt. Bland annat är de våldsamma och korrupta men de förstör också miljön. Människors attityd. Ska vi se här, I andra Timoteus 3, 1 och 4 förutsägs det att människor i allmänhet skulle vara otacksamma, illojala, omedgörliga, förtalare, obehärskade, våldsamma, utan kärlek till det goda, förredare, obstinata, självgoda. Det här skulle bli så extremt att det skulle vara kritiska tider som är svåra att hantera. Eh. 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 Familjens sammanbrott. I Bibeln förutsägs att människor skulle vara kärlekslösa mot sina närmaste och barn skulle vara olydiga mot sina föräldrar. Andra Timoteus, Svenska bibelöversättning 1917. Minskat intresse för Gud. Jesus förutsade att kärleken hos de flesta skulle svalna och då menar han kärleken till Gud. Matteus 24, 12 och Andra Timoteus 3 och 4 sägs att människor skulle älska njutningar istället för Gud i de sista dagarna. Uh, någon som känner igen sig där hittills? Uh, uh. Skenhällighet. Uh, andra Timotheus 3 och 5. Där förutsägs det att människor skulle påstå Att om tillbad Gud, men deras liv och handlingar skulle visa något helt annat. Tydligare bild av förutsägelse i Bibeln. I bibelboken Daniel förutsägs det att många skulle få stor kunskap i Bibeln under ändens tid. Det skulle bland annat Förstå sanningen förutsäger den, Daniel 12 och 4. Alltså de som studerar Bibeln ska tydligen alltså få kontakt med änglar och Jesus och sådär och liksom få förklarat vad det här verkligen betyder. Ett budskap sprids över hela jorden. Jesus före sa det, de goda nyheterna om riket ska förkunnas på hela jorden, Matteus 24 14. Det, den, den paragrafen har jag hört på det från mormoner, Livets ord, Jehovas vittnen och alla möjliga, men det spelar inte så stor roll, för kyrkan säger samma sak. Det står ju i Matteus 24-14, så jag bryr mig inte så himla mycket om just nu vart budskapet kommer ifrån, så det är inte lönt att ni säger att Åh, det sa vittnare det sa mormonerna, det sa Livets ord, det sa baptisterna, för att det är inte det som är mitt budskap här, vem ni ska tillhöra, när det gäller organisation. Det, det får ni komma fram till själv, eller fråga sen, om det finns någon som följer Bibeln bättre eller sämre än någon annan. Jag är ute efter att säga att det här står i Bima på de här skriftställena som jag talar om. Och det är helt otroligt att de kunde veta för över 2000 år sedan hur det skulle se ut nu i detalj. Människor är likgiltiga och hånfulla. Jesus föresade att människor i allmänhet skulle blunda för de många bevisen på att slutet är nära. Matteus 24, 37 till 39. Andra Petrus 3, 3 och 4. Där sägs det till och med att några skulle håna bevisen och avfärda dem helt. Jag kan säga så här, senaste månaderna har jag sett otroligt fina arkeologiska, naturvetenskapliga och historiska dokumentärer om Noahs ark. Och eh, hur han byggde den, att det var som det var, att det finns arkeologiska bevis med tre meter tjock sanddyna runt hela jorden på ett visst djup som förutspår, eller inte förutspår, som bevisar och avslöjar, ska man väl säga kanske, att det faktiskt var en stor översvämning på jorden för cirka 3500 år sedan. De kan ni se själv eller fråga mig efter länkar. Det är väldigt speciellt. Är det, speciellt? Ja, det är speciellt och spännande. Lever vi i de sista dagarna? Ja, det ser ut så. Allting tyder på det. Både världshändelser och profetier i Bibeln. Och så avslutar den här mejlet så här då. Många är bekymrade i de här kritiska tiderna. De är oroliga för att samhället håller på att krackelera. En del är till och med rädda för att människan ska utrota sig själv. Eh, Putin, Biden, vad fan håller ni på med? Och ni kanske kan göra något annat. Ni kanske bara är en bricka i spelet av satan. Och då är det ju att ni måste göra det här för att det här ska hända. Annars uppfylls ju inte de här profetierna. Det fattar ju ens mest. Men andra, som också känner sig pressade av det som händer i världen, ser ändå ljus på framtiden. De är övertygade om att Guds rike snart kommer och tar bort alla problem i världen. Om det står det i Daniel 2.44, Uppenbarelseboken 3 och 4. De väntar på att Gud ska uppfylla sina löften och de känner sig lugna när de tänker på Jesu ord. Den som håller ut i slutet ska bli räddad. Det står det i Matteus 24.13, men också i Mika 7.7, som är skrivet ganska långt innan Jesus ens föddes. Tack för den mejlen, Mikael. Och det är så här, det är upp till var att forska. Jag säger återigen som avslutning i alla fall, att det är mer intressant att kolla vad det står i Bibeln och jämföra profetier om framtiden, vad det står om den nya världsordningen, hur det ska gå till och hur slutet ska bli. Det finns en viss annan positiv sak med det och det är det att jag inte tror på att det kommer bli ett tredje världskrig. Därför att eh, Jesus säger klart och tydligt med hälsningar från Gud och sin fader i himmelen som det kallas. Alltså, en annan sak också, det är ju så att man ska inte säga så här, fader i himlen, tomtar och sagor, alltså för att, bara för att vi känner till fiskar och djur och delfiner och kor och hästar och människor så har ju vi inte någon aning om ifall det finns andra kroppsformar, alltså andliga kroppar eller kroppar på andra planeter eller marsmänniskor tror ju folk för glatta livet på i e och det pratas om UFO, och hur ska de se ut och så vidare. Så att vi ska inte vara så kaxiga för att vi går omkring på den här lilla bollen i hela universum och tror att vi vet om det finns andevarelser som har levt alltid, alltid, alltid. Bara för att vi har en början och ett slut är det inte säkert att annat har en början och ett slut. Ja, det var mitt egna lilla tillägg där. Men eh, jag tror inte att det blir ett tredje världskrig för att Gud säger till Jesus att han ska berätta för oss att det blir inget tredje världskrig. Det blir inte att jorden blir förintad av någonting. Varken våld, krig, förödelse, jordbävningar, orkaner. Ingenting kommer att förstöra hela världen. För innan det är för sent, innan det är helt hopplöst, innan alla blir sjuka, innan alla dör, innan allting blir skit, så ska han stoppa ner Satan i avgrunden och binda fast honom med kedjor. Ni måste förstå att väldigt mycket är bildligt talat i Bibeln för att vi förstår inte språket som talas i himlar av änglar och Gud och så vidare. Det är ganska uppenbart om det är så. Och då säger någon så här, är du tokig, tror du på sådana sagor? Jag tror inte på sagor. Jag tror att det är intelligenta människor som har skrivit ner det som står i Bibeln. Det är vad jag tror. Historiska skildringar, byggen, städer, krig, förödelse, positiva saker, kärlek, vänskap. Allting är bevisat arkeologiskt. Det är inte så mycket som är fel. När det gäller vetenskap, till exempel, så är det också väldigt mycket som är bevisat. Att det som skrevs för 2000 år sedan, 3000 år sedan, om kolera, pandemier, epidemier, hur man skulle vara i karantän och undvika sjuka människor. Och tvätta händerna inför barnafödslar, sånt som inte ens läkare gjorde förrän 1940-1950. Vet ni hur många kvinnor som dog fram till typ 1920-1930 för att eh, gubbarna som var inne där och jobbar med döda lik och karva i människor för att kolla hur det såg ut inuti. De fick ett samtal, höll jag på att säga, eller en knack på axeln. Du, Bettan ska föda nu. In där du drog ut ungen med skitiga, blodiga händer med massa bakterier från döingar och så dog den tjejen på två, tre veckor. Va? Och Det står i Bibeln att så får man absolut inte göra. Att hantera kvinnor och födslar, då måste man vara absolut ren. Så att det, det är inte så korkat som man tror att tro att det finns en intelligens bakom universum, mänskligheten och alltihopa. Att bara tro att vi kommer till från en grushög av en cell som inte ens kan bildas av sig själv utan tusentals delar, som aldrig i en chans på helvetet kan finnas på samma ställe samtidigt. Det tycker jag är ren dumhet. Så att det är, lyssna och läs och kom fram till vad ni tror på i kunskap och inte bara i this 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 För det är inte smart kan jag säga. Så jag säger så här. Tjena, tjena, I love you, säger jag till min storebrorsa Jesus Christ Superstar. Sen säger jag så här. Peace, love and understanding till alla utom Biden, Zelensky Putin och Satan. FU4.